verkligen en gud som är god straffa någon? Och i så fall, vad är det han straffar oss med? Det ska vi ta reda på idag. Välkommen tillbaka till del 6 i serien Hur kommer man till himlen? Och har du inte sett de första avsnitten så rekommenderar jag dig att du ser dem först. Och där gör du genom att klicka här. I del 5 så kommer vi fram till att de flesta av oss anser sig vara en god människa. Trots att vi inte riktigt lever upp till begreppets faktiska definition. För vi alla har syndat mot Gud genom att bryta mot hans bud. Både medvetet, omedvetet och troligtvis oftare än vi faktiskt inser. Kommer du ihåg i del 3? När vi gick igenom 4 saker som händer när vi går emot Guds vilja. För idag så ska vi fokusera på den sista av dem. Nämligen, vi åkallar Guds dom. Vi kommer alla att stå inför Gud en dag vi dör och bli dömda för våra handlingar. Och nu är Bibeln full av Guds vilja på livets områden. Men för pedagogikens skull så gör vi det enkelt. Om Gud skulle döma dig efter bara 10 Guds bud, är du oskyldig eller skyldig? Och vi kan ta upp de här på helbild. Pausa gärna här och läs igenom alla bud i lugn och ro. Nå, är du oskyldig eller skyldig? Skyldig eller hur? Tror du skyldiga människor som går emot Guds vilja hamnar i himlen eller i helvetet? Och där så brukar många kontra med det som jag nämnde i avslutningen av förra videon. Nämligen, vänta. Försöker du säga till mig att jag inte är en god människa? Bara för att jag har syndat några gånger? Men alla bra saker jag gör då? Gud måste väl ändå göra en form av helhetsbedömning. Låt oss pröva den här teorin, shall we? Låt oss säga att du är världens snällaste människa. Du ägnar hela ditt liv åt att hjälpa andra människor. Men du stjäl en dator. Och bara en gång. Det är det enda orättfärdiga du gör i hela ditt liv. Men vet du vad? Du kommer fortfarande bli dömd för stöld. Din godhet, oavsett hur stor den är, kan inte betala för brottet att stjäla. Våra goda handlingar kan inte betala priset för våra onda. Det är inte så det fungerar här i samhället. Och det är inte så det fungerar hos Gud. Men om vi vänder på det, så hade du troligtvis tyckt att det vore mycket orättvist att en person som stal en dator från dig hade fått gå fri utan något som helst straff. Bara för att den personen inte hade gjort något fel tidigare. En domare som inte dömer brottsliga handlingar hade du kallat för orättfärdig, eller hur? Så anledningen till att vi blir dömda för våra synder är för att Gud är helig och Gud är rättvis. Och på grund av den heligheten och rättvisan så kommer han straffa orättfärdigheten. Precis som våra domstolar idag. För det är rättvisa att vi blir dömda för våra brottsliga handlingar i samhället. Och det är rättvisa att vi blir dömda för våra onda handlingar av Gud. Och här vill jag bara stanna upp. För dagens samhälle och generation har mycket svårt för att bli straffade. Eller på något sätt se konsekvenser som rättfärdiga. Vi tycker det är orättvist att behöva betala för något som vi har tagit sönder. Vi tycker det är polisens fel att vi åker fast för fortkörning. Och vi blir arga över att behöva betala för en tid som vi har missat. Wow. Vi är så oerhört måna om våra rättigheter. Men vill ofta inte veta av våra skyldigheter. Och det är ett stort problem idag att vi tycker att det är orättvist att på något sätt behöva ta ansvar för eller lida konsekvens för handlingar som vi själva är ansvariga för. För det är rättvisa att du betalar för något som du har tagit sönder. Och det är rättvisa att du får böter när du har kört för fort. Och det är rättvisa att du betalar för en tid som du har missat. Och samma sak gäller våra synder. Det är rättvisa att Gud dömer oss för våra onda handlingar som vi själva är ansvariga för. Men vad är då straffet för våra synder? I del 4 så tog vi upp att himlen är Guds boning, alltså där Gud själv befinner sig. Och Gud är ju helig, vilket betyder att synd och ondska inte kan komma in i hans rike. Så straffet för att gå emot Guds vilja är evig separation från Gud i helvetet. Där det råder total avsaknad av Gud och allting som har med honom att göra. Du kan inte komma in i himlen med synd i din själ på grund av att synd inte kan vara i Guds rike. Men om alla har syndat och på grund av den synden
inte kommer in i himlen. Hamnar alla i helvetet då? Jag har mycket goda nyheter till dig min vän. Men det tar vi upp i nästa avsnitt.